Och från bullar till bröst. Det är en perfekt balansgång tycker jag. Framför oss finns en djungel av saker som ni två kanske har bättre koll på än vad jag har. Jag hoppas nästan det. Men det här med BH som vi ska prata om, det är inte helt lätt. Jag säger välkommen hit, Kristin Hammarström från Twilfit. Tack så mycket. Hur vanligt är det att man har fel BH? Det är väldigt vanligt bland både unga tjejer och bland äldre kvinnor. Om man säger ungefär mellan 7 av 10 kvinnor bär fel BH-storlek. Så att många upplever det som svårt att just hitta sin storlek. Men vad är det som är fel då? Alltså, är det för stort runt om eller för stor kupa eller för liten? Ja, eller? Precis. Det vanligaste är att man kanske tar lite för stort runt om. Och det är ju där det mesta av stödet sitter i en BH. Och sen att man kanske har problem att hitta just rätt kupa. Att antingen att den skär in och lite för liten eller att den glappar och lite för stor. Mm. Får jag fråga utan att vi går in på olika 75 BA och så vidare? Mm. Så långt har jag kunskap. Men vad finns det för olika modeller då alltså i själva kupan? Det finns massa olika modeller och olika typer av BH och det är ju ganska viktigt att man kan bygga upp sin BH-garderob. För man behöver olika BH till olika tillfällen. Vi har bland annat en klassisk push-up som många säkert har hört talas om. Och det är en modell som passar kanske lite mindre byst. Trycker ihop bysten från sidan och gör att man får en lite mer urringning. Lite, passar under djup urringat. Vem ska ha en sån? Passar bättre på mindre byst. Men även upp till kanske en del ekupa. Mm. Och annars om man kanske har lite större byst, vad ska man tänka på då? Ja, precis. En större byst, så i många fall så kanske man vill hålla till bysten ganska bra då. Då kan man välja en minimizer. Mm. En minimizer förminskar bysten. Hur då? Den trycker? Ja, precis. Den är ganska stadig. Och så trycker den till bystet och fördelar bystet så att det blir ungefär en kupstorlek mindre. Och hur, oavsett om man ska ha en push-up eller om man ska ha en sån där, hur gör man då för att hitta rätt storlek? Precis, hur gör man för att hitta rätt storlek? Jo, man tar hjälp av kanske en personal i någon av butikerna som är väldigt duktiga på att hjälpa till just med att mäta ut storlek. Ta det från början så får vi se hur det man, alla borde göra. Ja, men precis. Det man börjar med att göra är att man mäter centimeteromfånget under bysten. Och här kan man ta till ganska hårt. Alltså, dra till lite, ja, precis. Nu är de här lite stela, men annars drar man till så att man känner att man har ett stadigt stöd där. Det känns som att kanske också ganska många överskattar den där hur stor man är runt om. Ja, och många är lite rädda för att det ska sitta om just runt omkring. Men har man för stort runt om, då kan det bli ett BH åker upp och då faller ju allt stöd bort. Mm. Sen det andra man gör det är att man mäter ovanför, över bysten. Och då tar man på det bredaste stället. Så jag hjälper hålla. Ah, så. Tack gärna. Så, och då får man fram ett mått. Men det, nu har ni ju under ena tutten och över den andra. Alltså. Det är lite ungefär. Aha, vi ska se. Sådär. Ja, nu är det lite under. Men vi förstår i alla fall precis. Man ska mäta liksom där man är bredast helt enkelt. Där det är som störst över bysten. Ja. Och då får man fram ett mått. Och där beskriver vilken storlek man har på kuppar. Sen ett vant öga kan ju många gånger när vi får hjälpa kunder i butiker och så, då mäter vi oftast bara under bysten. Och sen kan man kanske uppskatta kuppan. Hur viktigt skulle du säga då att man faktiskt har ett BH? Jag tänker med stöd och sådär. Jag skulle säga att det är ganska viktigt. För det handlar om att man vårdar sina bröst och att man har just i vardagen när man rör sig mycket och så. För har man inte rätt underkläder så sitter inte kläderna lika bra heller. Och då är jag nyfiken som aldrig har provat BH, inte sen studentspexens tid. När folk kommer in, när ni kommer eller när kunder kommer in till dig och ska testa det, hur mycket tänker de på ett passform eller två utseende? Många gånger så är det så att den svenska kvinnan vill ju ha ganska mycket komfort och tänker ganska mycket på passform. Men sen självklart vill man ju ha lite till lite olika tillfällen. Man kanske behöver något som är lite mer basigt som man kan ha under det mesta. Sen vill man ha något lite mer flärdigt, kanske till finare tillfällen och så vidare. Och då undrar jag, när använder man då den här som jag ser att du har som precis. Är bara två skiljer? Det här är ju en BH som bara är helt i silikon. Och den kallas för den bandlösa BH:n. Och när kan en sån här vara? Perfekt under om man har bar rygg och inga axelband. Så den ser ut så här. Och den bara klistrar man på bysten. Oj. Förlåt? Den klistrar man bara på bysten. Precis. Okej. Okay. Så det är klibbigt så här då på insidan. Och sitter det verkligen kvar då? Det sitter kvar. Man ska tänka på att man inte ska smörja in sig med någon body lotion eller så. För då kan det glida av. Men annars sitter de på bra. Varför ska man ha den här? Jag fattar ju varför. Men liksom, ja,
tittar. För att du ska få lite form och lite så under ändå. Så du känner att du har ett stöd även om du har en bar klänning. Om någon skulle komma och säga att varför inte jobba med det man har och sånt som man är, vad blir svaret då? Att man behöver ett stöd för brysten och att man behöver vårda brysten. Mm. Och om vi då ska sammanfatta det här för våra tittare där hemma, vad ska vi säga då? Mäta runt om? Precis, få hjälp. Våga fråga och be om hjälp och mäta ut sin BH-storlek. Och sen välja en rätt modell som passar sin byst. Men sen även tänka att man behöver olika BH-modeller till olika tillfällen. Mm. Och generellt kanske våga ta lite tajtare? Våga ta lite tajtare, precis. Och vi ser ju också att många börjar, alltså trenden att stora kuper ökar också. Och det kan ju vara ett sätt att just folk börjar veta mer sin storlek och att man tar inte det man haft tidigare bara. Mm. Mm. Intressant. Tack för lektionen. Ja, men tack, Kristin. Tack. Och för det glada humöret. Ja.